Pontus K, han skrev på för AIK. Baxter sa, träna ska vi varje dag. Då svarar Pontus, jag är hetast när det gäller. För han har varit i Bangkok, Åla Manga, i för denna skull, länk och tanga. Fångar i sitt garn varje gossebarn som sätter foten på playan. När laget går ett sista pass med bollen, kör Pontus redan hårt bland parasollen. Formen är på topp, allting pekar upp i Pontus kropp. Dottern sa, pappa var, du är bra. Pontus log, kalas han tog och föreslog. För alla vet ju att Pontus, han är barnkär. För han har varit i Bangkok, Åla Manga, i för denna skull, länk och tanga. Fångar i sitt garn varje gosse barn som sätter foten på playan. När laget går ett sista pass med bollen, kör Pontus redan hårt bland parasollen. Formen är på topp, allting pekar upp i Pontus kropp. Ja, han har varit i Bangkok, Åla Manga, inför enda skull, länk och tanga. Fångar i sitt garn varje gossebarn som sätter foten på knajan. När laget går ett sista pass med bollen, kör Pontus redan hårt bland parasollen. Formen är på topp, allting pekar upp i Pontus kropp. Formen är på topp, allting pekar upp i Pontus kropp.